Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Tommy. Dagens film är The Good, The Bad and The Ugly. Filmen i korthet. Ja, mitt under rasande inbördeskrig så har 3 väldigt olika män kommit över ledtrådar till $200,000 i sydstatsskuld som har gömts i en grav. Och i och med att ingen av dem har den kompletta ledtrådarna som är de beroende av varandra och spelas mot varandra. Så det är en rivalitet som bara kan sluta i blod. Ja, men det är bra summerat. Och det är också kul i den här filmen att vissa gånger så är det liksom inte så mycket dialoger, utan då visar de mer med kroppsspråk vad de vill. Och jag gillar ju även miljöerna i den här filmen. Allt ifrån när de är i typ städer eller om vi säger att de är ute på slagfältet. Så det känns ju som att det måste vara en ganska stor budget i den här filmen också. Jo, jag älskar verkligen introscenen. Väldigt lång, inga dialoger. Så det håller jag med om. Det är väldigt coolt. Jag gillar de scenerna. Ja, budgeten har vuxit sedan förra gången och ligger på 1,2 miljoner. Och den drog in nästan 39 miljoner. Nice. Men det är ju ett riktigt bra soundtrack som de har i den här filmen. Man känner igen ganska många av dem som kanske har på senare tid blivit mimad i meme-kulturen. Men det är ju riktigt bra. Speciellt den sista låten när de är på gravgården som bland annat Metallica har lånat. Den är ju riktigt bra. Den är fantastisk. Ecstasy of Gold. Ja, Ennio Morricones musik har ju då blivit mer och mer invecklad och mer avancerad för varje film. För att matcha budgeten om man säger så. Han har haft möjligheter att utvecklas. Likaså Sergio Leones sätt att filma de här scenerna och han har ju en väldigt bra stil för att bygga liksom spänning i en scenkänsla. Jag gillar ju den här lilla staden som är ju egentligen nedslagen, och när de är där att kanonkulan kommer ju liksom allt närmare dem. Till slut så är de ju liksom bara rakt på, så att det är också en sån här stämningshöjare. Kommer de att klara det. Och reell skådespelare så är ju Eli Wallach som är Tuco, The Ugly. Mycket av det han gör är faktiskt improviserat. Och han gavs ganska mycket svängrum under filmens gång. Och det var mycket med att han är ju liksom huvudperson i den här filmen och hade ju också väldigt bra relation med Sergio Leone. Så att han fick ju göra mycket. Och bland annat den här scenen i vapenaffären. Då fick han i princip instruktion att bara ha roligt. Och det här hur de bygger en pistol av flera olika stycken. Det är något som inte funkar i verkligheten. Men det var någonting som han gjorde liksom som en improvisation också. Det såg verkligen ut som att han hade roligt genom filmen i alla fall. När han inte hade en snara runt halsen. Ja. Jag tänker just karaktärsprofilerna här. Att det är ju, ingen av dem är helgon. Och det är också någonting som är lite typiskt för just de här spaghetti western, men också lite mer senare projekt, att man har en man kallar dekonstruktiv stil där det inte är liksom så mycket svart och vitt, utan det är, de här karaktärerna är mera mänskliga på det sättet. Mycket gråzoner. De kan gå åt vilket håll som helst när som helst. Det är som är kul. Det ökar spänningen. Jag gillar också det här med att i den här filmen så känns det som att man knyter ihop säcken
Man liksom får ju se när han får de här klassiska kläderna som man har i den första filmen. Så det är snyggt. Visst, den utspelas ju före första filmen liksom. Vilket märks framförallt av inbördeskriget, om man säger så. Det är också en egenhet med den här filmen att den tar ju en ganska stor fokus på inbördeskrigets liksom fula sida, och krigets pris och människans girighet är liksom väldigt stora teman i filmen. Det märks ju lite grann när det liksom är dubbelspel mellan alla de där tre. Speciellt med The Ugly och The Good. Så det är kul att se den där katt- och råtta-leken mellan dem. Jag gillar verkligen deras relation. De är ett bra par, om man säger så. Ja, speciellt i början där när de liksom spelar den där showen bara för att liksom kunna komma åt pengarna för att sen kunna göra om det ett par gånger till. Så det är snyggt. Ja, men skådespelarna tycker jag är intressant med Lee Van Cleef som spelar den här Angel Eyes. Liksom i kontrast till sin förra roll så är det ju här en väldigt liksom kall typ. Det ska noteras att det inte är samma person. Nej, som du säger, han är ju mer kall i det här. Förra filmen vi såg, då var han ju mer som han var ute efter hämnd lite grann. Och mer som en bounty hunter, om man säger så. Tyckte den filmen var bättre än den här dock. Den här känns mer klassisk bara när man tänker tillbaka på vissa scener och sånt som sista duellen och saker, men längden på den här kändes betydligt mer av än Few Dollars More. Ja, det håller jag med om faktiskt. Kändes mycket mer padded också. Så lite längre scener bara med att sitta och titta på varandra typ. Jo, det är mer liksom uppbyggnad av spänningen i det här. Och det drar ut på tiden. Och så lite detours, lite här och var. En typ ramlar rakt in i ett krig utan att se ner över en buske typ. Och vi fick lite ögongodis med en kattunge. Det gillar jag. Men jag tänkte även om de hade liksom lite sånt i den förra filmen så kändes det som att det var inte riktigt lika mycket sånt, utan den filmen var inte riktigt lika seg. Tycker jag liksom. Men förutom det så tycker jag att det är en helt okej film. Den är ju riktigt bra. Men det är bara längden som jag hade totalt glömt bort. Men det är också för att de visar ju väldigt mycket om, som sagt, kriget. Och det tar ut på många scener. Men det spelar också en väldigt stor roll i filmen, så det är klart att de måste ha med det. Ja, det är det jag tänker. Jag skulle inte kalla filmen seg, men det är mer liksom mer den här sidohandlingen om hur hemskt det är med kriget. Det tar fokus ifrån just den här jakten på guldet. Jag tänkte, vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda och övriga tankar? En sak som jag ville påpeka i den här filmen som ni påpekade väldigt mycket i de andra filmerna som jag till slut märkte i den här. Jag tycker lipsynken i den här filmen var sämst hittills. Det var många gånger som jag märkte liksom att det inte stämde in med hur deras läppar rörde sig. Jo, det kan jag hålla med om faktiskt. Det var ett par gånger som man liksom rynkade på ögonbrynen liksom. Det såg lite off ut. Ingenting med liksom huvudskådespelarna. Utan det var ju mestadels bara liksom sidokaraktärer som man märkte det verkligen väldigt mycket på att de var inte riktigt synkade. Jag märker mest när det är ett utbyte mellan karaktärer som inte är i bild. För då märks det att ljudet av deras dialog har liksom lagts till. Så det är liksom en helt annan volym på det de säger. Jag tänkte när han var i den här grottan eller vad det nu var. När man hörde ljudet. Det såg ut som att han pratade med någon. När han höll på med den där grytan. Men det var liksom ingen där. Så jag vet inte om det har någonting med att göra med synkningen. Eller om det var bara tänkt att det skulle vara så. Det var ju tänkt som så. Han försökte ju kalla på sina kumpaner som hade gömts upp på taket i grottan. Han visste ju att de var där.
Det är liksom bara för att man ska få fram dem som sagt. Men de levde ju inte länge. Jag ska säga det att Eli Wallach hade många idéer om Tucos utseende och stil. Precis som hur Clint Eastwood bidrog till sin karaktär. Och den här grejen med att han bär sin pistol ett snöre runt halsen. Det är något som kom till av att han under inspelningen ständigt tittade ner på sitt bälte. Och det kunde de inte ha, så att då fick han bära pistolen runt halsen istället. Ja, det är lite komiskt. När jag ser det så då tänker jag på, det är ju en sån här speciell stil med uteliv. Att ha kniven runt halsen. Och hittat på Morse Kohansky. Att ha pistolen så där att det, visst det funkar väl, men det är kanske lite opraktiskt med ett skjutvapen. Men det är faktiskt någonting man gör i Alaska faktiskt. Såna här räddningspatruller och sånt där har pistolen runt halsen för, om det ska komma en björn. Okej. Snabbt att dra. Jag tänkte, den enda negativa som jag har att säga om filmen, det är ju typ, även fast det är en klassisk scen när han springer på gravgården där, så kände jag att jag liksom blev liksom lite så här halvt åksjuk, så jag var tvungen att kolla bort en sväng. Men annars är det ju en väldigt snygg scen. Ja. Det är mycket rotation om man säger så. De har liksom följt han med kameran under en roterande grej, så har de klippt in en annan grej då det roterar för att liksom ge den här speglingen av att han springer runt och letar. Och det blir ju lite karusell på det hela. Men det är väldigt cool effekt. Och så bara tar det tvärstopp när han hittar det. Ja, men jag tänkte annars är det ju, ljudeffekterna är bra. Allt från där de använder vapen och diverse. Det är lite bredare kategorier med skjutvapen, ljudeffekter om man säger så. De andra filmerna kan spela liksom samma skjutljud flera gånger om. Ja, de har ju lite mer budget på att kunna få det att låta bra. Mm. Jag gillar ju lite make-up-effekter de hade när Clintan ska se ut som ett russin typ där ute i öknen. Ja, sen blir solbränd och uttorkad. Det är snyggt gjort. Sen så undrar jag hur mycket utav den budgeten de använder till explosioner i den här filmen egentligen. Jag kommer inte ihåg så många explosioner i de gamla i de andra två filmerna, men det var väldigt mycket i den här. Ja, där ska jag säga att då den här filmades i Spanien precis som de andra, så var det ett samarbete med Franco-regimen. Så diktatorn lånade ut 1000 av sina soldater som statister för krigsscenerna. Så där tror jag att en orsak till att de här krigsscenerna ens finns var för att Franco bidrog så mycket till filmen. Och det var coolt. Jag gillar verkligen den där delen när de är i fortet mot slutet där. De ska spränga bron. Mm. Specifikt liksom när de har tänt stubinen och helt plötsligt så är de jättelångt därifrån redan. Hur har de hunnit det där? Och sen när man får sitta tillbaka till stubinen innan den sprängs igen, då har den knappt rört sig någonting. Så what? Mm. De har sådana där mist with boots bara. Lonk. Ja, men typ. Ja, det är en scen som har klippts lite konstigt. Ja. Men jag tänker det liksom att har man samarbete med militären så har man tillgång till sprängmedel. Och det märks ju också med många moderna amerikanska actionfilmer. De har samarbete med Pentagon och allt sånt där. De kommer undan med ganska dyra grejer. Jag gillar ju också den här detaljen med att soldaterna de rullar dåligt på perception. Märker liksom inte att Eastwood och den andra liksom springer runt med en låda med dynamit. Så det... Tror du med att de har så mycket panik över liksom allting som händer? Det är mitt uppe liksom i skjutandet och sånt så. Jo. Jag tänkte bara som ett skämt. Ja, och de säger liksom att de kommer från deras sida så. Och så bär de på den där stretchern och det. Så. Tänkte, har ni något mer att tillägga? Jag är ganska klar med mina detaljer i alla fall. Nej, inget jag kan komma på. Inte jag heller. Ja, men då är det övriga idéer eller idéer till nästa gång. Ja, vi pratar väl om att se om den här Hateful Eight i alla fall. Ja, Ja, men kan jag tänka mig.
tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och ö för den här gången. Ja, hejdå. Tack för mig. Oj.